runs in. Och alldeles ut känner hjärtligt välkommen hit ikväll och välkommen att leta dig upp till lätt meditationsställning där vi ska starta upp dagens yogapass. Yogapass och meditation för att stärka din intuition kommer vi att göra idag. Och ja, vad säger vi om det? Jo, vi säger att vi börjar väl direkt. Vi gnuggar handflatorna på varandra. Börja ihop dessa. För tummarna in mot bröstbenet. Känner att sittbenen är förankrade. Vi sitter på att ryggen är rak. Nacken är sträckt. Att vi avslappnar i våra axlar. Att vi sluter våra ögon och lyfter upp vårt fokus. I det tredje ögat mitt mellan dina ögonbryn som också just där. Det yogiska centrumet för din intuition. Andas de långa, djupa andetagen. Tänk satt när du andas in och namn när du andas ut. Intuitionen, ditt verktyg för att kunna guida dig fram. Inte minst idag i den här djungeln av information som vi alla är en del av och existerar i på 2000-talet. Passet stärker upp din förmåga att hitta en djupare sensibilitet, en förmåga att känna in, och stärker också din förmåga att sen kunna lita till din intuition. Lita till den här känslan att det är nog så här jag borde göra, det här beslutet jag borde ta. Kliver du in i yogapasset innan dess. Ett par gemensamma andetag. Vi andas in. Och andas ut. Andas in. Och ut. Och andas in. För att bilja. Om. Ställningen, andas ut. Igen, ett rejält djupt andetag in. Andas in, fyll upp. Håll positionen, håll andan. Håll den avspänt i axlar, ansiktsmuskler, i käkar. Håll och expandera. Kvar i ställningen, andas ut. En tredje och sista gång, ett lite djupare andetag. Sina håll. Andas ut. Vi kommer loss med händerna. Låt dem segla ner på knäna. Tummen möter pekfinger. Ha kvar dina ögon slutna. Ha kvar ditt fokus i tredje ögat. Passet som består av sex övningar kommer vi innan vi gör det. Värmningsövningar. Och vi kommer idag att köra lite längre tider på de här övningarna. Och som vanligt, du gör så gott du kan. Följ med så långt du kan utifrån dina förutsättningar i passet. Okej, vi börjar med ett djupt andetag in. Och andas ut. Och vi kommer försiktigt upp till stående.
Börja med att värma upp. Vi börjar med mirakelböjningarna. Där vi kommer att ställa oss med fötterna i höftbredd. Andas in, sträcker upp och bak. Andas ut och fäller ner med bibehållet raka ben. Och fortsätter härifrån. Andas in, upp bak. Sträck upp armarna. Öppna upp framsidan. Andas ut, fäll fram. Men gunga till, bara mjukt. Vänd ytterlägena. Slut dina ögon. Andas in, upp, satt. Andas ut med ena. Och känn hur andning och rörelse växer ihop till en helhet. Tillsammans med mantra och ditt fokus. Några gånger till. Nästa gång du andas in så nöjer du dig med att komma bara precis rakt upp, sträcka armarna rakt upp mot taket, andas in där, håll andan. Andas ut, kom ner med armarna åt sidan. Skaka lätt loss armar och ben, vila bara några andetag här med ögonen slutna, fötterna i madrassen. Andas in ända ner i tårna. Och andas ut, låt andningen vandra upp genom din kropp och ut genom hjässan. Och vi andas in. Och andas ut. Kliv isär, lite bredare, en axelbredd kanske. Dubbla axelbredden till och med. Lyft upp dina händer. Hitta in genom att räcka dem rakt åt sidan. Handflottan vänd uppåt. Sen lyfter vi dem uppåt. Kanske behöver vi möblera om oss själva i salen. När vi nu ska vrida. Andas in vid vänster. Andas ut vid höger. Huvudet följer naturligt med från sida till sida. Fortsätt jobba här. In vänster satt. Ut höger namn. Ögonen slutna. Fokus i tredje ögat. Med levern bland annat. Känner att du har en rejäl lyftning. Alltså armarna är inte rakt ut utan du har lyft upp dem. Så du har en vinkel på 60 grader med dina armar. Det skulle vara som ett bokstaven Y, om du såg dig själv framifrån. Dina armar blir som en tratt. Andas, syresätt dig om det blir jobbigt. Gör lite till.
Nästa gång näsan kommer rakt fram stannar vi upp där, andas in. Andas ut, seglar ner närmare igen. Och vi kliver ihop. På vägen dit kan vi skaka lite grann. Så vidare igen, bara några andetag här, ståendes. Bergspositionen, bara släpp ner armarna. Låt dem hänga tungt längs sidan, ögonen slutna. Kanske vi behöver gå lite bredare isär med fötterna och kanske vinkla dem utåt. Vi kommer nämligen att skifta mellan följande positioner. Framåt, åt sidan, med armarna sträckt ut. Sen kommer du böja dig ner här så långt ner du kan. Så vi ser att vi kan göra den manöver. Så börjar vi med armarna sträckta rakt fram med handflatorna vända neråt. Andas in här. Så följer du med mig i den första varven, sen klarar du dig själv. Kvar med armarna, andas ut. Andas in, vrid armarna åt vänster. Andas ut, böj på knäna ner. Andas in upp. Ut rakt fram. In åt höger. Ut ner. In upp. Ut fram. In vänster. Ut ner. In upp. Ut fram. Och så vidare. Slut in ögon. Försök få ner rumpan så långt du kan. I känsliga knän eller menstruation, graviditet, välj att inte gå lika djupt ner. Så en stund till. Nästa gång du kommer med armarna rakt fram, stanna kvar där, andas in ett djupt andetag. Andas ut, kom ner med armarna. Plocka loss lite lätt. Bara släpp ner armarna igen, vila stående bara några andetag. Fick igång lite cirkulation, lite rörelse i kroppen. Välkommen att sträcka ut. Vi vilar alla liggandes på rygg. I den stilla positionen så är vi redo på plats med den första övningen sen. Så armarna längs med sidan med kroppen. Benen lite lätt isär. Handflatorna vända upp mot taket. Ögonen slutna. Långa djupa andetag. Insatt och utna. Och ikväll kommer vi alltså flytta fram positionerna lite grann när det gäller tiden i övningen, övningarna. Vi kommer sikta på att göra dryga 2 minuter i de här första 5 övningarna. Och som jag nämnde i början, du gör så gott du kan. Kommer du till ett läge du känner att du orkar inte mer, då kan man vila lite grann. Då kanske finns det tid för att komma tillbaka in i övningen. Och för dig som vill då kan sikta på att hålla hela tiden, hela resan igen.
Som sagt, känner du att du får nog innan tiden är till ända, så bara avbryt och vila. Och gå in i vilan på egen hand. Som sagt, i vinstpotten ikväll så ligger förmågan att utveckla din intuition. Ditt kanske kraftfullaste verktyg som människa, att lotsa dig fram genom livet. På köpet kommer vi att stärka lite lårmuskler och magmuskler och annat. Det får vi på köpet. Andetag in och andas ut, och du ligger i position. Vi ska nämligen göra stretch pose, kort repetition av övningen. Det var den fulla varianten. Då kommer du att lyfta upp huvudet så hakan går ner mot bröstkorgen. Du kommer att lyfta upp båda armarna parallellt med madrassen, benen tätt ihop och även båda benen. Enklare variant, händer under rumpan. Lyft upp huvudet, lyft upp båda benen, och som allra enklaste variant, jobba med ett ben i taget och skifta själv när du känner att du behöver. Den absolut enklaste varianten gör också vid menstruation, graviditet. Ni kommer att eldandas till detta, och som vanligt med menstruation, graviditet, väljer du bort eldandningen idag och gör långa djupa andetag. I den här första övningen ska vi också försöka ha ögonen öppna, så vi ska titta på stortårna. Dryga 2 minuter stretch pose. Vi gör oss klara. Vi lyfter upp huvudet, vi lyfter upp armarna, vi lyfter upp benen, öppnar ögonen, tittar på stortårna och börjar eldandas. Koncentrationen på det du gör, vad grannen gör, är helt ointressant. Mindre än 1 minut kvar. Om benen skakar, låt dem skaka. Ni som vill, sista 35 nu. Föreställningen, andas in, andas ut och vila ner. Och bara fullständigt slappna av på rygg.
fullständigt slappna av. Oavsett om jag gjorde 10 sekunder eller 2 minuter, det spelar ingen roll. Du gjorde vad du klarade av, det räcker gott nog. Stretchpuls är en av de kanske kraftfullaste övningarna. Så om du möter motstånd är det långt från ensamma tycker att det känns jobbigt att göra stretchpuls. Men den är också otroligt effektiv. Du har slagit an tonen på passet. Tack igen för dig att ta ett lite djupare andetag in. Varsågod, andas in. Och andas ut. Och nästa övning på programmet är stolen. Vi kommer upp försiktigt från liggande till stående för att titta in i densamma. Den går till på följande sätt. Det kommer stå brett isär med benen. Ner med händerna mellan benen så att du kommer in och så fångar du runt bakom, sätter händerna på hälarna där. Sen ska vi försöka få ner baken, det är lätt att man står här. Ner. Där har du ryggen parallellt med golvet. Här lyfter du upp huvudet och här står du. Och eldandas. Dryga 2 minuter. Varsågoda. Vi gör oss klara. Rätt isär, hittar in. Och försöker schyssta in och så kör vi igång. Varsågod, börja andas. Ögonen slutna. Fortsätt håll koncentrationen. Vi orkar mycket, mycket mer än vad vi tror. Det klarar du. 30 sekunder, hitta de här sista krafterna, håll ut. Nu börjar det hända grejer. Fem sekunder till. 3, 2, 1, andas in så kvar.
Andas ut. Och kom försiktigt ur stolen. Vila varfritt, sitt i lätt meditationsställning eller sträck ut och vila på rygg. Bara fullständigt slappna av. I den ställning som du valt att vila i. Fokus i tredje ögat, insatt ut namn. Magen går upp mot taket när du andas in, för dig som ligger faller fram. Så sitter när du andas in. Och tvärtom sjunker tillbaks in i din kropp när du andas ut. Som ibland kan hända när vi flyttar gränsen lite grann, så där lite mer än vad vi klarar av, kanske ibland känns som. Många gånger då så visar det negativa sinnet upp sitt fula tryne för dig och säger: varför gör du det här? Sluta, lägg av. Det är jobbigt, lägg ner. Kanske överöser dig med negationer och annat för att få dig att avbryta. Det är en alldeles normal reaktion. Om det händer dig, se vad som finns bortom det här första motståndet som kommer. De här första rösterna som tänds kanske i ditt sinne. Ta hjälp av teknikerna du har fått, ditt fokus, andningstekniken som bjuds. Och ta dig igenom och över. Och se vad som finns på andra sidan. Det är där i transformationen sker, när vi trampar upp nya stigar, väljer nya vägar, får energin att löpa på ett nytt sätt. Får igång en kraftfull rörelse. Så ett av de viktigaste mantran när man tränar kundalini-yoga är: keep up, håll ut, keep up, håll ut. Naturligtvis kryddar vi det med sunt förnuft. Det är inte frågan om att vi ska vara stålmän eller kvinnor. Sunt förnuft, det heter sunt förnuft för att alla har det. Common sense på amerikanska. Du känner själv in, du vet själv vad som är rätt och bra för dig. Vi får se om 54 grodor känns rätt och bra för dig. Det är vad som står på agendan. Vi tar ett djupt andetag in. Och andas ut. Och kommer upp och sätter oss på huk. För att hitta, eller kommer upp och sätter oss för att sen komma ner på huk. Och göra grodor. Krocka ihop hälarna under baken. Sätt ner händerna mellan knäna som stöd. Lyft upp huvudet. Jag visar en gång. Andas in. Sträck upp benen här. Hälarna ihop om möjligt. Hälarna även ovanför marken när man sträcker upp här. Andas ut, kom tillbaks ner. Tänk på att komma upp med huvudet här. Det är lätt att bli här till slut. Men försök komma hela vägen. 54 grodor, jag börjar här framme och leder. Sen så gör du 54 grodor. Eller så många som du hinner och orkar med. Som alternativ. Okej, utgångsläget. Andas in upp, ut ner. In upp, ut ner. In upp, ut ner. 4 och ner. Och ner. 6. 8.
10, 11, 12. Sexton. Arton. Tjugo. Kämpa på. 22. 24. 26. 28. 30. 32. 34. 36. 38. Kämpa på. 40. 42. 44. 46. 48. 50. 51. 52. 53. Sista gången, andas in upp. Håll andan. Andas ut. Kom ur grodan. Och vila. Bara fullständigt slappna av. Låt andningen långsamt komma tillbaks. Tack för det, gärna ta ett lite djupare andetag in. Och andas ut. Och försiktigt kommer vi upp. Reser upp över kroppen så vi kommer sitta på madrassen med benen utsträckta framför oss utan kudde under baken för att titta in. Nästa övning som vi kallar för bron. Då börjar vi på knäna, sätter ner fotsulorna i höftbredd, händerna bakom i axelbredd, handflatan. Eller fingrarna, antingen pekar de ifrån dig mot dina hälar eller utåt sidan. Du kan möblera lite grann här som känns bra åt dig. För dig. Här kommer vi sen att lyfta upp i den fulla varianten så vi får upp kroppen som blir som en bro. Här, tappa huvudet bakåt. Känner att du har lika mycket tyngd på händer som fötter. Och här,
Helt andas. Enklare variant. Låt rumpan vara kvar. Sträck ut båda benen. Kanske du borde flytta händerna lite längre bak. Tappa huvudet bakåt. Och mer här. Dryga 2 minuter. Även här. Så vi förbereder oss. Och varsågod. Lyfter upp. Tappar huvudet bakåt. Och börjar andas. Fortsätt elda på. Håll höften uppe. Känn att du får linjen. Det blir som en bro. Använd sunt förnuft. Känn dina handleder. Det kan vara där frestar på. Inte onödan går över någon gräns som vi får känna av sen. Fortsätt så, 45 sekunder till. Du kan när som helst växla till den enklare varianten om du känner för det. Benen utsträckta, bakåtlutad kropp och huvudet bakåt. Eller välj att avbryta om du vill. 30 sekunder till. Sekunder till, inte ens det. Har du klarat så här långt så klarar du sista nu också. Sen kan du göra sista så perfekt du bara kan med kroppen. Kvar i ställningen, andas in ett djupt andetag. Andas ut. Ner och vila antingen på rygg eller i läppen. Återigen de långa djupa andetagen. Fokus i tredje ögat. Vibrera satt nu andas innan, nu andas ut. Och vi vilar lika länge som vi gjort övningen. Låter allting integreras på djupet, på alla plan. Den fysiska kroppen, den mentala kroppen och den själsliga kroppen, allting får sitt. Vi tränar yoga. Innan vi släpper in nästa övning tar vi åter.
Tre händer ett litet djupare andetag in. Och andas ut. Och försiktigt kommer vi upp från liggande. Vi ska hitta in i kamelen. Det gör vi via att vi kommer upp. Och ställer oss på våra knän. Går vi igenom lite hur den här går till. I den fulla varianten siktar vi på våra hälar. Här kan du hjälpa till genom att resa upp tårna så att du kommer lite högre upp med hälarna. För att du inte blir lika långt ner, eller så har du dem utsträckta. Händerna kommer att komma ner på hälarna. Vi försöker få höfterna framåt och ha kvar dem där. Samtidigt som vi tappar huvudet bakåt. Eld andas där. Enklare variant. Då bara flätar du samman händerna här. Släpper ner dem bakom. Tappar ner huvudet här. Den väljer också vid menstruation, graviditet. Okej. Gör oss redo, kommer upp och varsågod, vi kommer tillbaks och börjar eldas. Fram i höfterna, bak med huvudet. Kamelen är också en kraftfull övning. Om du känner att du har gått ut för hårt kan du alltid växla ner. Tänk på höfterna, du som har gått bakåt och tagit hälarna. Fram i höfterna, jobba fram höfterna. Om du stod med knäna mot en vägg så skulle du ha väggkontakt med dina höfter. Så långt fram vill vi ha dem. Eller sträva ditåt. Håll ut. Keep up, keep up. Vi öppnar upp, vi rör om i vårt innersta. Mycket i den emotionella kroppen sitter på framsidan och vi kan släppa ut det här. Hitta din rytm, fortsätt 30 sekunder till. Vi plockar ut lite mer tid här idag. Gör så gott du kan. 15 sekunder till. Stay with it. Stanna kvar. Keep up. Sekunder kvar nu bara. Kvar i ställningen. Andas in. Andas. Kom försiktigt ur. Försiktigt ner. Vi vilar i baby pose. Slår isär låren lite grann, fäller fram över kroppen, pannan ner mot madrassen, armarna bakåt, handflatan vänd uppåt. Som alternativ kan du vila i en annan viloställning, dödsstilla position eller lätt meditationsställning. Och bara känn hur det känns så här direkt efteråt, när anspänningen släpper. Rörelsen fortsätter. Precis som när de i grytan och släpper sleven så åker den runt ett tag till och stannar upp. Vi kommer att sitta lite längre stund i klippställningen i nästa övning. Så kan du som känner att du behöver sträcka ut dina ben växla viloställning nu. Den andra halvan av vilan och sträcka ut dina ben och vila på rygg. Så kan du ligga kvar. Det kan vara skönt att få lite blodcirkulation ner i benen. Man har legat ihop vikt. Well,
övningen vi kommer att runda av med idag är Satkriya. Även där kommer vi att lägga på tid på övningen. Och där är det också samma sak, du kan avbryta om du känner att du behöver. Blir det jobbigt att hålla dina armar sträckta upp så kan du låta dem sjunka ner och vila på hjässan, fortfarande i samma mudra. Vet du med dig att klippställningen är inte din grej, med knän. Känner att det inte är det du vill göra idag, så kan du sitta i lätt meditationsställning som alternativ. Tänk då på att uppgradera dig kanske på kudde, att du har en ordentligt stor till högre kudde som stöd under baken. Kan hjälpa dig. Du vill eftersträva att få en så rak och sträckt rygg som du bara kan, så att energin kan passera uppåt. Då är det dags att ta ett lite djupare andetag in och andas ut. Och kommer upp och sätter dig i klippställningen. Med baken på hälarna, kanske en kudde mellan fotryggen och madrassen eller mellan hälarna och baken eller en filt eller någonting. Mudran då, sammanfläta dina fingrar med vänster lillfinger längst ner. Halla ut de pekfingrarna, de sträcker vi fram och ihop. Som kvinna korsar vänster tumme över höger, som man korsar höger tumme över vänster. Sträcker vi upp, armarna upp längs sidan med öronen. Och det var det här jag menade, om du inte förstod att du kan vila ner händerna på gässan här. Fortfarande samma mudra, om det blir jobbigt. På satt drar vi kraftfullt in naveln, på nam släpper vi ut den så det blir som en massage av magen. Hoppa över pumpningarna med menstruation och graviditet. Andningen reglerar sig själv. Okej, då gör vi oss klara. Sträcker upp, du följer mitt tempo. Vi drar in naveln och säger sätt, nam, sätt, nam, sätt, nam, sätt, nam, sätt, nam, sätt, nam, sätt. Set, no, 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 set, no. Ditt fokus är tredje ögat, jobba på. Set, no, set, no, set, no, set, no, set. In och ut. Sätt. No. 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 Det är med eftertryck som vi drar in naveln på satt. Nästan som en explosion. Sätt. No. Sätt. Set, no, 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 set. Set, no, set, no, set, no. Hela tiden strävar du för att sträcka upp dina armar. Kanske så mycket så att du övre armarna stryker tätt i öronen. Set, no, set, no, set, no, set, no, set, no, set, no, set. Ljudet är en del, mantrat är en del av övningen som dirigerar energin dit den ska. No. Set. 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 Set, no, set, no, set, no, set, no, set, no.
Sätt. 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 Motstånd kommer ofta till skov. Det kan vara jobbigt en stund. Sen kämpar du på, sen släpper det. Sen kan det gå bra en stund till igen. Fortsätt. Sätt. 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 Blir det jobbigt kan du också ta stöd i mantrat. Chanta högt ordentligt och hjälper dig också. Sätt. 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 Och armarna skakar, låt dem skaka. Det är energi som rör på sig. Nervsystemet som stärker upp sig. Sätt. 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 Blir det jobbigt för dina knän kan du byta till lätt meditationsställning. Bara ta vid och fortsätta. Sätt. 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 Sätt.
Sätt. Namn. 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 Sätt. Set. Namn. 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 Set. Håll ut! Keep up! Sätt! Namn. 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 Sätt! Set. Namn. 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 Set. Sätt. En minut kvar. 60 sekunder. Se om du kan sträcka upp lite extra i de här sista 60 sekunderna. Sätt. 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 Set. Namn. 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 Set. Sätt. Namn. Sätt. Namn. Sätt. Namn. Sätt. Namn. Sätt. Och andas in. Sträck upp så mycket du kan. Håll andan. Håll sträckningen. Kvar med sträckningen. Andas ut. Andas in. Kvar med sträckningen. Andas ut. Gör rotlåset, knip anusmuskeln, lyft upp ryggsäcken, trakten, dra in naveln, hoppa över menstruation, graviditet, pressa upp energin nu, pressa, pressa, pressa. Andas in. Andas ut och segla ner med armarna. Ha ögonen slutna, kom försiktigt ut. Ställningen på för dig bästa sätt. Du har nu kommit fram till den långa vilan. Så sakteliga letar du dig. Liggandes. Rygg i dödsstilla positionen. Täcker över dig med foten. Tack dig själv för det fantastiska arbete du har gjort för dig själv så här långt ikväll. Och
Tillåt dig själv nu att fullständigt slappna av. Säga adjö till det gamla, det vi har rensat ut, och välkomna det nya. Din kropp, sinne och själ kommer nu att balansera sig själv. Satkriya är en av grundövningarna i den här yogadisciplinen, kundalini-yoga. Och när man gör den som du gjorde nu i 11 minuter, fungerar den i sig som ett helt yogapass. Den balanserar hela ditt energisystem. Och dess positiva effekter kan man läsa om sida efter sida efter sida efter sida. Så låt det här nu sjunka in och se vad den har gjort för dig. Och du gör ingenting om du skulle slumra till eller somna. Thank you.
kropp till madrassen till rummet igen. Med dig har du en djup känsla av trygghet, glädje och balans. Och försiktigt börjar du väcka din kropp, rör på dina fingrar och på dina tår och lossa på dina käkar. Gör några grimaser med ansiktet. Sida till sida. Rotera handleder och fotleder ett par varv åt varje håll. Ta ett djupt härligt andetag in, sträck upp armen upp över huvudet, sträck ut ditt fulla längd. Och kom sedan ner med armarna längs mot sidan med kroppen för att göra cat stretch. Lyft upp höger fot på vänster knä, tippa ner åt sidan åt vänster och huvudet gå åt höger. Och vi gör sedan likadant åt andra hållet. Sedan tillbaka på rygg, lyft upp händer och fötter i luften, går vi handflator och fotsulor mot varandra. Och gunga sedan några gånger på ryggen innan du kommer upp. Sittande är lätt meditationsställning. Där vi gör en meditation för ökad intuition. Så vi sätter oss som vanligt på kudden, pall eller madrass, upp till sittbenen, sjunka ner där. Att vi kan räta på våran kära rygg, sträcka på nacken som om hon lyfter i nackhåret. Det är grunderna. Vi kommer ta hjälp av andning och mudra. Vi kommer att andas in genom näsan och det kommer vi göra med omsorg långsamt. 15 sekunder. 1, 2, 3 och så vidare. Om du har kapacitet, har du inte kapacitet så blir det som det blir. Sen kommer du andas ut genom munnen och då kommer du att göra en rundad mun, ungefär som skulle vissla, fast du ska inte ha ett visslande ljud. Du ska bli som en luftstråle som du kommer att rikta neråt. Och även där försöka få luften att räcka så långt det bara kan. Fingrarna, mudran, vi viker in på respektive hand, alla utom pekfingrarna. Sen ska vi korsa dem, den vänstra är vänd uppåt, den högra är vänd neråt. Och så mitt på så där korsar du dem. Så det kan vi göra nu, så hittar vi in här. Slappna av dina axlar, låt dem vila ner på sidan. Och då brukar det bli ganska precis, om vi håller dem rakt ut här så är det mitt framför solaplexus. Där det blir hårt och så blir det mjukt, det är solaplexus där. Håller vi den här handpositionen. Ryggen är rak, nacken är sträckt, ögonen är slutna, vi gör oss klara. Fokus är i tredje ögat. Du kommer att andas in, jag kommer att leda i början, in genom näsan, ut genom munnen. Den här luftstrålen liksom siktar vi ner på fingrarna. Det här är också en meditation för ökad sensibilitet. Kanske kan du känna luften hur den dansar in. Okej, innan vi börjar, ett vanligt djupt andetag in, andas in. Andas ut. Och vi går nu in i meditationen genom att andas in långsamt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12, 13, 14, 15. Långsamt blåser vi ut den här luftstrålen. Eftersom vi har olika kapacitet fortsätter du nu på egen hand. Långsamt in. Fokus i tredje ögat. Rundad mun och luftstråle ut. Och fortsätt.
efter några gånger kanske du inte behöver räkna de här 15 sekunderna, utan du bara har känslan av att det är ganska lång tid, 15 sekunder, och så bara fortsätter du på den känslan. Du gör mjuka övergångar mellan inandning och utandning. Trimma din intuitiva radar. Hjälper dig att kunna bli medveten om den fantastiska förmåga du redan har och besitter. Men kanske inte alltid är medveten. Runda av den här meditationen. Nästa gång du andas in, tar ett lite djupare andetag in. Håller andan, bara växla fingrarna så att du drar fingerkrok med dig själv. Drar armarna ut åt sidan, krokar fingrarna ihop, drar, håller andan, drar, drar, håller andan, drar, drar, håller andan. Andas ut, slappna av. Kom loss i ställningen, segla ner med händerna på knäna, tummen mot pekfingrar, och kvar ögonen slutna, fokus i tredje ögat.
bara sitta en kort stund i stillhet. Tänk satt när du andas in och när du andas ut. Ditt fokus är tredje ögat. Mitt emellan dina ögon. Bara sitta och känna in ditt eget instrument, din fysiska, mänskliga kropp. Med alla de sinnen du är bekant med. Och alla väl känner. Men se också om du kan gå bortom de medvetna sinnena. Och känna in någonting som är större. En medvetenhet som är större än dina egna tankar och dina egna sinnen. Vi rundar av den här aftonen och detta yogapass med att ta ett djupt andetag in. Andas ut, så får vi gnugga handflatorna mot varandra. Dags att tona ut. Låt handflatorna gå ihop, tummarna in mot bröstbenet. Och time sun shine upon you. Tack så mycket för idag.